Vi ska titta på en liten annorlunda metod som man kan använda för att beräkna olika massor med reaktionsformler. Den här metoden lämpar sig inte att använda när man till exempel ska räkna ut substansmängder. Och den är inte heller jättebra om det är flera stycken reaktionsformler som följer efter varandra. Så att det först bildas en sak och sen får den vara reaktant i nästa reaktion. Men det fungerar väldigt smidigt att göra beräkningar om man bara har en sån här enkel formel. Och vi tar samma exempel igen, att vi har 1 kg butan och jag vill räkna ut hur mycket syrgas som det går åt för att förbränna det här. Förhoppningsvis ska vi få samma svar som vi fick innan, vilket var 3,58 kg. Kan i alla fall se om vi hamnar där i slutändan. Och då börjar man med att räkna ut substansmängden, men inte bara för butan utan för 2 stycken butan. Så substansmängden för 2 stycken C4H10 är massan av 2 stycken, ska det stå, C4H10 delat på molmassan av 2 stycken C4H10. Massan var ju 1000 gram, 1 kilogram alltså. Om vi då lägger ihop 8 stycken kol och 20 stycken väte, så får vi 116,2 gram per mol. Och det här, ska vi se vad det blir. Slå in det på räknaren. Och vi får 8,61 kan vi säga. Och det är inte 8,61 mol av det här, utan det är faktiskt så att det är 8,61 mol av 2 stycken. Det här förhållandet kommer vara samma rakt över. Så när vi ska räkna ut massan av alla de här 13 O2, så kan vi använda oss av substansmängden. 13 O2, den är faktiskt exakt samma som den här, 8,61 mol. Det här kan vara lite svårare att förstå rent matematiskt, men det är egentligen samma sak som man gör. Och den här första var 8,61. Givetvis, jag använder ju de exakta siffrorna som står på räknaren. Sen tar jag det gånger 13 stycken. 2 gånger vad syra väger. Syra väger 16,00. Och ska vi se vad man får i slutändan. Förhoppningsvis så hamnar vi rätt. Och jag får 3580 gram. Och 3580 gram, det är 3,58 kilogram. Och vi får exakt samma svar som med den förra metoden.